Hej allihopa! Jag heter Alva och jag spelar Nicole i Strula och ni har ställt lite frågor som jag ska svara på. Ja, då kör vi! Okej, nu kommer jag inte in på mobilen här. Har du och Nicole något gemensamt och något som ni verkligen inte har gemensamt? PS älskar Strula, bästa serien. Ja, älskar ni med. Jag och Nicole är båda två ganska... ganska så här spralliga. Eller Nicole är ju väldigt hon är ganska mörk. Och det, alltså ja, hon har det ju väldigt jobbigt. Men jag skulle säga att Nicole egentligen är liksom en glad tjej som har mycket energi och så. Och det har jag också. Någonting som vi inte har gemensamt. Jag håller inte på med lika skumma grejer som hon. Nicole har ju lite en tendens att vara lite så här backstabber. Och det skulle jag inte säga att jag är i alla fall. Någon har frågat, hur gammal är du och vem i Strula hade du helst velat spela om du inte fick spela Nicole? Alltså jag tror att jag hade velat spela... Jag hade velat spela Ella, tror jag. Jag tycker att hennes roll är väldigt liksom intressant. Och hennes grej med Leon, att det går så mycket fram och tillbaka, det är ganska mycket liksom känslor. Och jag tycker att det är roligt att skådespela liksom mycket känslor och sådär. Och jag är 16 år gammal, så jag är 06. Åh, vilket avsnitt var roligast att spela in? Alltså... Ja, det blir konstigt att säga nu för att Nicole ser ut och mår jättedåligt. Men jag tycker att det var väldigt spännande att spela in till exempel när hon satt och grät på toaletten. Eller någon festscen. För när det är fest i Strula, då är ju alla karaktärerna samlade. Och det tycker jag är väldigt roligt. Kan du beskriva Nicole med 3 ord? Komplicerad, hemlighetsfull, bitchig fast snäll egentligen. Och hon är en väldigt bra vän till... Nej, det kan jag inte säga katt på den. Alltså det, ja, det är säsong 5, jag skojar bara. Okay. Hur ser en vanlig inspelningsdag ut? Alltså det har jag... Innan jag kom med i Strula så var det typ exakt det här jag undrade. Men man kommer dit och sen så pratar man med regissören om vad vi ska göra och så. Och sen så övar vi kanske lite. Och sen så börjar vi... spela in mellan olika scener och så finns det alltid väldigt mycket fika. Så det händer att man liksom tar en kopp kaffe och en bulle kanske. Och sen så äter vi lunch och då äter alla samma lunch. Och sen så fortsätter vi spela in helt enkelt. Och sen går man hem. Så ja, det är lite som ett jobb fast det roligaste jobbet i hela världen.